passagerare, välkommen hem. Klockan här är 13:30. Vid denna kommer vi att sitta med sätesbälten spänta till fjolen över stöden och slakterna med oss sätesbälten också. Eftersom vi lever med en kram och tar mellan handpånger med sig och tillfärna från borgen. Och vi blir med oss sina vaskavnet till att fara på solen och öppnet fast en fannak och sätta fast till i lämningarna. Kommer vi fattigare vid en vaskan till vårt med färden här vid färgen. Så tackar vi bra med er samtidigt och oss kommer att gå och hemkomma till i färgen. Ladies and gentlemen, welcome to Iceland. The local time is 3:15. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt signs have been turned off. You're not also allowed to remind you to take your carry-on items when leaving the aircraft. Please be careful when opening the overhead compartments as some objects may have shifted during landing. Information on connecting flights will be given by the RGS ground personnel at the airport. Our transit drivers and incoming comfort passengers are welcome to the side lounge in the departure hall. And for those of you staying here in Iceland, we wish you a pleasant day.